här är Berit. Hon är glad. Men varför är hon glad? Jo, för att hon lever i en högkonjunktur. Hon har ett schysst jobb, bra lön och kan köpa vad hon vill. Det finns gott om arbete. Folk har gott om pengar och har råd att handla mycket. Den ökande konsumtionen gör att företag får sälja ännu mer av sina varor och alla blir väldigt optimistiska. Men det negativa med en högkonjunktur är faktiskt att det finns för mycket pengar. Då stiger efterfrågan på alla varor och tjänster, och vilket i sin tur leder till ökade priser. Och det leder i sin tur till höjda krav på löner. Och då behöver vi mer arbetskraft. Och då, det kommer leda till att det blir en inflation. Inflationen innebär att pengar minskar i värde. Eftersom att priset på varor och tjänster höjs och folk får mer lön. Det här är Berit. Hon är inte lika glad längre eftersom att hon har redan allt hon behöver och priserna har höjts. Så att då minskar efterfrågan. Och nu har vi varit på en högkonjunktur, men nu är vi på väg ner mot en lågkonjunktur. Vilket leder till att produktionen och konsumtionen minskar. Och fler kan bli avskedade från sina yrken och därmed ökar arbetslösheten. Det här är Berit. Nu är hon ledsen. Varför då? Därför att nu är vi inne i en lågkonjunktur. Vilket innebär att företagen får svårt att sälja sina varor. Därför att många är arbetslösa. Och i och med att företagen får svårare att sälja sina varor så behöver man inte lika mycket arbetskraft. Och då avskedas ännu mera och konsumtionen minskar. Detta kan gå in i en ond cirkel och bli sämre och sämre. Berit. Nu är hon jätteledsen. Ja, varför då? Därför att nu är vi inne i en depression. Vilket innebär att nästan ingen har arbete och konsumtionen minskar ännu mycket, mycket, mycket mer. Det är en väldigt djup lågkonjunktur. Men kan inte staten eller Riksbanken göra någonting för att dämpa de kraftiga konjunkturrörelserna? Jo, det kan de. Vid en högkonjunktur till exempel kan staten spara pengarna för att använda dem under en lågkonjunktur. Vid en högkonjunktur kan Stefan Löfven och staten höja skatten för att minska konsumtionen och spara pengar till en lågkonjunktur. Och vid en lågkonjunktur, då kan staten sänka skatten för att folket ska få mer pengar och så kan de ge ut mer bidrag till folket så att konsumtionen ska öka. Från de här pengarna? Från pengarna från högkonjunkturen. Stefan Ingves. Han kan höja och sänka räntan för att dämpa konjunkturrörelserna. Vid en högkonjunktur, då kan han höja räntan för att på så vis göra att man får mer tillbaka av att spara pengar och mindre tillbaka av att låna. På så vis så minskas konsumtionen. Och vid en lågkonjunktur, då kan man sänka räntan för att på så vis få fler människor att låna pengar och få in mer pengar i det ekonomiska kretsloppet. Så att konsumtionen ökas. Det Stefan Löfven håller på med kallas för finanspolitik. Och det Stefan Ingves håller på med kallas för penningpolitik. Och både Stefan och Stefans mål är att dämpa hög- och lågkonjunkturerna för att nå stabilitet i ekonomin. Och målet är att det hela tiden ska vara en skeninflation på 2% varje år. Det här är Berit. Hon vet att livet kommer gå upp och ner. Men just nu är hon i alla fall lycklig. Tack för oss!